Vid entrén till Tikal finns ett par barer med små butiker där man säljer lokala hantverk. Hey, I came back and pick you. Hi, Bambina. Hi. Hi. Hej på dig! Och barnen tar man med sig till arbetsplatsen. Det är ganska fritt att filma och fota i dessa länder. Det är faktiskt få som protesterar. De säljer mestadels väverier i butikerna med klara färger och med indianmotiven. Tillbaks i Flores och frukost på verandan. Flores är ett mycket lugnt ställe. Här vistas bara de som bor eller arbetar på ön. Medan andra motionerar längs strandpromenaden gör andra det på taket. Flores består av koloniala hus med röda tak. Strandpromenaden och en väg löper runt ön. På denna ö finns ett museum. Man tar sig runt på sjön med taxibåtarna. Guatemalas flagga består av ljusblå band som likt andra symboliserar landets läge mellan två hav. Landets officiella språk är spanska, men 40% talar olika indianspråk. Det finns 23 inhemska språk, varav 20 är mayaspråk. På ön finns flera små hotell och barer. På andra sidan bron ser man förorten Santa Elena. Även butikerna är små i Flores. Och beväpnade vakter gör att Flores är ett säkert ställe att vistas på. Amigo, good. Frukost igen på balkongen och nu är det dags att dra vidare igen. Barnen åker båt över sjön för att gå i skola på ön. Klockan 9 står jag utanför hotellet och väntar på bussen vidare. Och Vita huset mittemot tillhör filmstjärnan Mel Gibson. Och då har jag påbörjat denna resas sista bussfärd till Centralamerikas sista land. 40% av befolkningen tillhör ursprungsbefolkningens mestadels avkomlingar till mayafolket. 60% är blandad europeisk och inhemsk härkomst. 30% av den vuxna befolkningen är analfabeter. Och efter några timmar kommer vi till gränsen där vi går igenom immigrationen och vidare till passkontrollen i Belize. Och då befinner jag mig då i Belize och vi fortsätter österut. Ja, man reser billigt om man orkar resa med bussarna, men det tar lång tid. Vi fortsätter rakt österut genom Belize, som är en monarki med en premiärminister. Belize är enda landet i Centralamerika som varit en brittisk koloni som fortfarande ligger till viss del under England, med drottning Elizabeth som landets högsta person. Även Belize har berg- och mayatemplen. Landets högsta punkt är berget Victoria Peak med sina 1160 meter. Belize har 301 000 invånare och huvudstaden Belmopan har 13 000.
som därmed är en av världens minsta huvudstäder. Då kommer vi fram till kusten och hamnstaden Belize City, som är landets största stad med 50 000 invånare. Och bussen stannar vid båtterminalen in till kanalen. Dagens färd har gått österut till kuststaden Belize City. Dagens sträcka är cirka 270 km som tog 6 timmar att avverka. Belize City är landets ekonomiska centrum och var huvudstad fram till 1970 då administrationen flyttade till Belmopan. Landet var fram till 1973 en brittisk koloni men blev inte självständig förrän 1981. Eftersom Storbritannien och Guatemala inte kunde komma överens om gränsen. Belize ligger in till Atlanten och söder om Mexiko. Landet är cirka 300 km från norr till söder och cirka 93 km bred. Guatemala erkände inte den nya staten förrän 1992 och gör fortfarande anspråk på halva södra Belize. Guatemala fortsätter att bygga nya bosättningar i gränsområdet mellan länderna. Här ska jag övernatta i gangsterhålan Belize City, som blivit en stor knutpunkt för den sydamerikanska kokainhandeln. Har man inte råd med beväpnade vakter får man sätta galler i butikerna. På eftermiddagen måste man låsa in sig på hotellet på grund av stor brottslighet efter att mörkret faller. Och det var kusligt att gå omkring i stan med kamerorna. Det är ett mycket enkelt hotell för 150 kronor med toalettstolen i rummet och utan varmt vatten. Tidigt nästa morgon går jag till båtterminalen för att köpa en biljett ut till en av öarna. Och klockan 8 går vi ombord på båten och drar iväg längs kanalen ut till Karibiska havet. Det här är nog den otrevligaste platsen jag besökt på denna resa. Man fick hela tiden se sig över axeln om någon följde efter. Ja, man blir då vig i nacken i dessa länder då man ofta får se sig över axeln. Båtturen tar 2 timmar och går genom ett örike med flera öar. Och området har Karibiens största korallrev. Det var runt dessa öar piraterna gömde sig då de anföll spanska guldtransporter. Då anlände vi ön Key Colquhoun, eller Key Colquhoun som en del säger, och ön är en turistort. Belize barriärrevet sträcker sig 30 mil längs Yucatanhalvön och är världens näst största rev. Revet består av flera rev och i reven finns 450 öar och 3 ringformiga korallrev. Nu är man hungrig och jag tar en lätt lunch innan jag söker ett boende. En hamburgare med öl och kaffe går på 65 kronor. Valutan i Belize är Belize dollar. Och 2 Belize dollar är en USA dollar. Och en Belize dollar är 3,25 svenska kronor. Och längst bort i änden av gatan lär det finnas lediga rum på Tropical Paradise. Fick ett rum i denna byggnad och rummet var enkelt som vanligt, men med varmt vatten för 200 kronor natten. Och enda fordon på ön är dessa små elbilar. Och här finns inga asfalterade ytor. Flaggans blåa färg representerar det statsbärande partiet PUP. De röda banden representerar oppositionen. Klimatet är tropiskt med höga temperaturer och hög luftfuktighet. Regnperioden varar från maj till november. Under denna tid förekommer ofta svåra orkaner och översvämningar. Welcome to my island. Yeah, very nice island. Yeah. Belize och speciellt öarna ser ut som Karibien med sina färgglada hus, kultur och folket.
Hälften av befolkningen är katoliker. 27% är protestanter. Officiella språket är engelska, men man talar även spanska, mayaspråk och kreolska. Sunny. Turismen drar in mest utländsk valuta. Man exporterar sockerrör, citrusfrukt, bananer, produkter från havet och kläder. Belize har ekonomiska problem med en stor utlandsskuld, en ökande brottslighet, hög arbetslöshet och utbredd fattigdom. En tredjedel av befolkningen räknas som fattiga. I norra änden finns en liten badstrand, men här finns ingen bra sandstrand som gör badintresserade besvikna. Här finns fina dykmöjligheter, men när jag var ute för att dyka blåste det så kraftigt att vi fick vända tillbaks. Blåhålet är ett exceptionellt dykställe som är en atoll med ett 145 meter djupt hål i mitten och den är 4 km i diameter. Men den ligger 6 timmars båtresa bort. Ön är cirka 8 km lång från norr till söder och drygt 1 km bred. Ön ligger cirka 32 km nordöster om Belize City. Och nu ska jag ta en titt på öns nattklubb. Även golvet består av sand lika som gatorna. På en av barna spelar man om på vilken ruta hönan skjuter på. Man köper en lott med ett nummer och skjuter hönan på den numret har man vunnit. Amerikanerna skriker och gormar för att få hönan på deras ruta. Och efter ett par dagar blir det långtråkigt på ön. För här finns inte mycket att göra annat än att låta sig. Nu ska rosa bussarna flickorna få hälsa till Övertorneå. Ja, det var ju trivligt. Hej på er! Ett busslast svenskar är här på ön då det färdas med rosa bussarna genom Centralamerika. Och här hämtar jag byteskläderna från tvätten, vilket kostar $2 eller 14 kronor. För nu ska jag vidare igen. Väntar på båten som går tillbaks till Belize City. Båtturen går på dryga 50-lappen. Då drar vi iväg igen och dessa speedbåtar går fort. Och tillbaks i gangsterhålan igen. Och nu tar jag in på stans kasinohotell som har bra bevakning för att inte bli rånad eller skjuten sista dagen i Centralamerika. Sista dagen och efter en månads resa måste man ta ett dopp i poolen.
Och då är det dags att lämna Centralamerika. Jag började med Panama 16 januari och avslutade den i Belize den 14 februari. Då jag fortsatte resan till Colombia. Hela sträckan blev 3080 km och jag satt totalt ungefär en vecka i en buss. Och nästa morgon kliver jag ombord på flyget och jag klarade mig faktiskt utan att bli rånad eller skjuten genom hela Centralamerika. Flygrutten går söderut och efter cirka 4 timmar anländer jag Bogotá i Colombia och då är man i Sydamerika. Och jag tar en taxi till hotellet som de bokade på flygplatsen. Buenas noches, Bogotá. Buenas noches, Bogotá. Buenas noches, Colombia. Buenas noches, Colombia. Och Colombia blir mitt 8:e land på den här resan.